Ja, vi befinner oss i Lappland någonstans. För länge sedan, uppe i fjälltrakterna, i Sameland, Sápmi. De har berättat om Björn, Bjärne eller Passivaisi. Ett heligt djur som kunde tala både gudarnas och människornas språk. Om Nöjden, spåmannen, en andligt mäktig person. Ja, nu har han alltså hittat ett björnide. Och nu stiger pulsen. Han skidar nu försiktigt fram. Hunden känner tydligt lukten och smyger försiktigt upp bakom husbon. Han får då av upptäckten som en gloria runt huvudet. Han blir utvald. Det blir han som nu ska få björnen. Om man tänder en stockeld för både värme och ljus, för den här ceremonin kommer att räcka till långt in på kvällen. Och så offras en rentjur för god jaktlycka. Björnjakten är en svår, farlig, krävande jakt. Som i ett drömtillstånd följer nu den kraftfulla prövningen. Den modigaste, den utvalde, närmar sig idet och lyckas väcka fram Björn. Men han förlorar direkt två av sina bästa hundar, krossade av björnens starka ramar. Under tiden hemma i vistet har kvinnorna tagit fram och övar med de mässingsringar som skyddar mot björnens farliga kraft. Den som björnen gav sig åt, han är nu bunden vid björnens nos med ett vidjeband och rycker tre gånger för att visa att han nu är björnens överman. Själva slakten och matlagningen, det är manfolks göra, och det gällde att vara noggrann och försiktig. Om man var särskilt intresserad av att lära ut var hjärtat satt för framtida björndödare. Och givet sitter den gloriestrålande på hedersplats. Alla äter och dricker andäktigt. Männen ser allvarliga ut, men vi ska tro att allt efter måltiden går så blir stämningen mer och mer uppsluppen. Och det pratas nu om jaktupplevelserna, hur själva jakten förlöpte, varje detalj. Här ska björnen begravas, en noggrant utvald plats. På en risbädd läggs benen tillbaka i den ordning det hade i björnens kropp. Nu så är han begravd och ärad. Björnen kan nu återvända till det sina och berätta hur väl människorna genomförde jakten. Ja, det här blev en berättelse så sann som vi kan berätta den. Så här gick det ungefärligen till. Thank you.